Jag vill säga så här, hej på dig Arvid. Hej. Ska du spela krocket idag? Ja. Och du vill bli stjärna i den här filmen som vi nu ska... Ja, det vill jag. Tillsammans med din kompis, vad heter han? Joel. Joel, då blir det 2 stjärnor. Ja. Mycket bra, tack så bra. Förberedelser har gjorts för att spela barnkrocket här på Kansmosse idag. Och då är det ju, som möjligen framgår, lite bredare bågar än vi brukar använda. Och kortare avstånd också. Lite lättare klot. Tunnare pinne. Det här är alltså, vi ska spela golfkrocket. Fast vi använder inte engelsk utrustning utan den utrustning som är för svensk krocket. Sen är ju måtten då lite annorlunda. Ska man vara i samma lag som förr? Vi får väl bestämma det tillsammans. Nu får vi vänta och se om det är, ska vi se. Vide saknas idag va? Ja, jag såg han på skolan men jag inte sett honom. Ja. Och lillebror är inte så intresserad av krocket. Nej, vi får se. Nu kommer Vide. Hur tänker vi nu då? Ska vi spela dubbel eller singel? Jag tycker att jag och Joel tänker jag och Felix och Vide. Annars känns jag det bra Felix för dig Felix att spela upp med Vide? Funkar det att spela med Vide? Ja. Ja. Då kan vi börja med i den änden. Ja, men då är det sol. Pojkar! Måne. Ska vi börja spela då? Okay. Ja! Kommer ni ihåg att man började där nere i hörnet? Ja. Ja. Men hallå! Men, ja. Men månen är inte blå. Nej, månen är inte blå. Det är inte mer blå. Just det. Men jag sparkar iväg det blå. Ja. Den kommer jag döda dig. Ja, det är det. Jag kan sköja min. Skjut bort han Arvid. Nej, han kommer att göra det. Han kan göra det. Jag tror det är din typ. Han kommer göra mål. Åh, oh, yes! Det var nära. Joel, Felix. Tänk att inte står i vägen här. Felix. Felix. Det är bra. Du kan skjuta mot. Du kommer. Inte säkert. Ja, men jag är inte. Vi kan försöka annars. Det är dåligt. Och nej, han kan. Om han gör det kommer jag äta upp min tröja. Jag kommer äta upp min klubba. Men Arvid, du kan. Okej, hämta en klubba. De är ganska bra. Nej. Den flög långt. Och där, jag tror att du blev. Åh! Men vad blev det? Sådär, jag går runt. Förlåt.
inte. Ja, men nej, nu gick hon inte. Förlåt. Alltså. Jag tror nu får du koncentrera dig där. Ja. Ja! Du kan ta din. Det var jättenär mig. Ja, ditt klot var här. Yes! Det där gick inte bra. Men man skydda. Vi har jobbat. Yes! De vann. Vi vann. Ja. God match. Det känns som om vilket lag jag är med i. Jag drar ut din arm. Ah, vilket lag jag är med i så vinner vi hela tiden. Nej, vi kan inte vinna hela tiden. We'll be right back.